Almedalsveckan inleddes av Vänsterpartiet och partiledaren Jonas Sjöstedt. Men stort fokus ligger också på den nazistiska nordiska motståndsrörelsen NMR som anlände till Visby under Almedalsveckans första dag. I sitt partiprogram står det bland annat att NMR vill sparka ut människor av främmande ras. I sitt tal informerade Jonas Sjöstedt publiken om att Vänsterpartiet har överklagat NMRs polistillstånd och han gick hårt åt den kriminella organisationens närvaro. På torsdag så kommer en nazistisk terrorgrupp. Deras närvaro utgör ett konkret hot mot andra människor. Så kan det inte fortsätta. Så ska det inte vara. Ja, det mest applåderade i hans tal, det var när han attackerade Nordiska motståndsrörelsen och kallade den en nazistisk terrororganisation som kommer till Almedalen. Vänsterpartiet lade också fram ett förslag på dygnet runt öppna vårdcentraler. Sjöstedt menar att det skulle lätta trycket på akutmottagningar. Många av de som skulle åka dit och få hjälp på natten eller på helgen, de sitter idag på en akutmottagning, timme ut och timme in. Det är ju så att de människorna söker hjälp redan idag. Men skulle de ha en vårdcentral som kanske ligger närmare, där man får hjälp snabbare under lugnare former, då blir också belastningen mindre på akuten. Så att jag menar att det här är en vinstsituation för alla inblandade. Under Jonas Sjöstedts presskonferens försökte den högerextremaktivisten Bashir Abani från organisationen Megafonerna närma sig vänsterledaren enligt Säpo. Två civilklädda Säpo-vakter förde Rabani åt sidan för ett snack, varpå Rabani avlägsnade sig från platsen. Vidare till Liberalerna, vars partiledarstrid kulminerar under Almedalsveckan. Jan Björklund anlände till Gotland på söndagen. Och han har både ett kärvt opinionsläge samt en utmanare till ordförandeposten att hantera under politikerveckan. Det rör sig om Birgitta Olsson som anländer lagom till Liberalernas dag och som har 21 programpunkter på drygt 50 timmar i Visby. Samtidigt som Almedalsveckan har dragit igång så har statsminister Stefan Löfven inlett sin veckolånga Sverigeresa med fokus på trygghet. Under resans första dag talade Löfven om sexbrotten som förekommit på Bråvalla-festivalen och öppnar för att tillåta kameraövervakning på festivalområdena. Vi behöver förebygga mer och därför har vi bland annat den diskussionen om kameraövervakning också på den här typen av tillställning. Så att de här ynkla männen faktiskt förstår att de kan mycket väl bli sedda. En annan fråga som togs upp under söndagen är bostadsuthyrningen i Visby. Pensionärsorganisationen SPF Seniorerna hyr ett hus i Visby för drygt 100 000 kronor och investerar lika mycket i mötesplatsen Äldreforum. Den satsningen motsvarar vad två ensamstående pensionärer får i garantipension under ett helt år. Ja, jag hör ju att priserna har åkt upp rejält. Lägenheter exempelvis som man ska hyra en sån. Så det är klart att det riskerar ju definitivt i första hand att ta bort möjligheterna för de organisationer och folkrörelser som inte har så mycket pengar. Då finns det en risk att det blir de välbeställda organisationerna som finns där. Och då är det naturligtvis inte det som Almedalen var i början. Så den risken får man nog se upp med, ja.